Ja, får vi säga välkommen hem till mig här ute i Åkerby där jag och min familj just nu håller på att bygga ett enplanshus på cirka 230 kvadrat. Vi har valt ett golvvärmesystem från Vavin. Det baseras då på deras Alupex 16 mm. Väldigt lätt att lägga, formbar, bra bockradie. Vi har då valt att satsa på ett golvvärmesystem där vi har det uppdelat på två golvvärmefördelarskåp. Vi har 6 kretsar i det ena, 7 kretsar i det andra. Kontakten med Vavin var väldigt bra. Har jag haft några funderingar så har det inte varit något problem att höra av sig och få lösningar i tidigt skede. Är det någonting som inte har stämt så har man även fått bra hjälp med det och korrigerat upp och snabba leveranstider på grejer.